Woho och välkommen till en helt ny video. I dagens video spelar jag Fortnite med Gurkis återigen. Och i dagens video är målet att vi ska få ett nytt killrekord åt han. Hans killrekord är 5 kills just nu. Och i dagens video ska vi försöka göra så att han får ett nytt killrekord. Ni kan gärna kommentera hur många kills tror ni Gurkis lyckas få. Så tänker jag så här, vi hoppar rakt in i videon. Vill du välja? Yeah, I can choose. Okay, we going to jump. Nej, du får fan välja. Du vet ju. Bra. Ska vi ta där? Det är perfekt. Det är ju den enda saken de har kvar på mappen, va? Och sen Lazy Lake, va? Ja, det är typ det. Retail också. Ja, det är lite segt att de har tagit bort så jävla mycket. Ja. Man skulle vilja kunna så här spela på gamla mappen igen. Ja, det hade varit fett kul. Är det inte sån här som suger upp en så här och sånt? Ja, det är UFO någonting. Man kan skjuta på dem och sen kan man flyga själv. Ja. Jag råkar landa på den. Och sen så trillar jag ner. Fy fan vad dålig man är. Vad i... Vem fan var det som sköt mig på riktigt nu? Jag tror UFO. Nu blir jag... Ja. Ja, jag kommer typ dö, ja. Okej, ready up. Det var fan roligt då. Okej, nu ska... det är någon med mig. Ja, jag kommer. Första... Jag ska finisha, jag ska ha den här killen. Nice, let's go. Så, ja. One down. Hans kompis kommer här snart också. Är det någon här? Nej, det är de här UFO:erna. Åh, shit. Vi kan typ skjuta ner dem. Hej, det är någon där. Jag tar han. Åh, jag dödar han. Snyggt. Är det en tillspelare här? Oh my, han tagit mycket. Jag såg den här. Här vid mig, här. Okej, jag kommer. Jag ska bara ta hans loot. Och den är just framför mig här, jätteclose. Okej, ja, men vänta. Chilla tills jag kommer så tar jag han. Ja, han är vit, han är vit. Han är jättelåg. Okej, ey, bygg bara in dig, bygg bara in dig. Ja. Du kan skjuta mot, du ser han helt öppet. Ja, men det är folk som skjuter. Mm, han är i min låda, kom hit. Där har vi han. Okej. Hans teammate är typ här borta någonstans. Ja, där, du ser. Ska döda han? Ja, vi tar båten och så åker vi mot han. Ej, jag har 3 kills redan. Ja, skjut han. Vänta, jag tar han. Snyggt. Ta medkitet här också. Jag behöver minis. Jag har en. Okay, sen behöver jag nog. Vi borde kunna slå rekordet, tror jag. Det var några dock där uppe som sköt mot mig. Var det? Ja, men det var därför jag byggde de här väggarna här. Det är inga mats här. Mm. Har du inga material? Nej. Okay. Vi kan hoppa av här och ugga lite grann. Så kanske vi ser dem. De har nog sprungit in i zonen nu kanske. Ja. Eller så var det han som var där nere som hoppade ner också. Som började skjuta på oss. Han i vattnet tänkte du? Var det inte det? Nej, jag tror inte det. Okej. Men de åker men där då. Här, det är någon i den här tror jag. En spelare. Eller? Han åker nej, det var en bot. Eller? Ja, kanske. Nej, jag blir tagen. Don't take me. Nej, vad? Åh nej. Land i vattnet om du kan. Så.
Där har vi spelare, där då. Okej, jag sticker dit. Där. Ja, han är låg. Ja, han är jättelåg nu. Så jag tog han. Snyggt. En till kill, sen har du det du hade tidigare som rekord. Åh jävla, ej! Fan, tror du vi tar 10 eller? Inte helt omöjligt. Vi måste bara skynda på lite grann. Ska vi satsa på 10 eller? Ja, vi gör det. Vi simmar här i vattnet så går det fortare. Vänta, ta en mini här. Ta en till. Det kommer någon bakom oss i bil. Vad i helvete? Nej, nej. De finishar mig. Det finns ingen rebot, va? Jo, men inte exakt här. Okej, försök try to åka till rebot. Är det den enda som finns? Nej, det finns ju Weeping också. Jag tror jag tar Weeping. Det är mer lugnt här, tror jag. Ah, jag vill bara fly nu. Fan, jag kommer tappat all min loot då. Ja, vi löser någon ny loot. Det är lugnt, tror jag. Oh shit, oh my god, det var någon som snäckte mot mig. Jag hoppas att ingen är här bara. Ja, då är det segt. Där har vi den, ja. Stör. Nu börjar vi alla ut alltså. Jag shotgun här åt dig. Sen oh, big nej, shield tack. Där. Yes. Kan jag gå och luta det stora huset? Ja. Nu blir det 10 kill här. Ej, jag fick en score för fan. Let's go. Det är folk här. Vart? Vid mig. Jag kommer. Ja. Jag ser han är på taket. Nej, det var båda du. Båda vita nu. Okej, chilla nu, jag kommer. Ja. Jag är exakt här. De är dock typ decent. Snyggt. Lockad.
Du ser den andra. Jag bara skjuter hans byggnader. Okej, du är låg. Ett skott till! Ah! Han är avslåg! Ah, där ja. Perfekt. Okej. Okej, 6 kills nu. Känns bra. Let's go. Men du har 6 kills? Ja. Oh. Okej, okay, nice. Jag fick ju han den andra jävla grabben här. Okej, okay, nu ska jag ta loot här. Ta minis. Babo. Ja, oh, det brinner. Jävla. Mm. Ej, hallå, göm dig bara nere vid mig. Ja, de kan se vars vi är. De kan se vars vi är. Det är det. Åh, oh, nej, det här är inte bra. Inte du längre. Han går inte med. Snappa, snappa. Se till om de kommer. Ja. Oh. Nu. Ligger någon loot här kanske? Alltså, vad är det där? Vad är det för jävla vapen de har? De står uppe på taket. Nu, vänta! Nej. Okej, okay, jag... Ja, oh, de kan se mig igen. Nej! Vad jobbiga de ska vara. Nej, så ser jag mig igen. Alltså, nu blir jag typ arg. Yeah, run! Jävla fy fan! Jag flyger! Kom här, kryp in i busken! Pusha dem! Det verkar sån där. Du hinner snabbt, snabbt, snabbt. En sekund kvar, en. Ja, ah, bra, backa bak, backa bak. Jag springer bara. Han är vit, taggen 35 vit. Okej, okay, ska jag springa och ta han eller? Ja, om du kan. Han är också vit för fan. Ja. He is white. Där nere, där. Snyggt. Knockad. Snyggt, ah! Let's go! Så ja. Nu mår man bra. Nu, hur många kills har du? 8 för fan. Oj. Jag har minus för dig. Ta de här. Ja, jag har minus här. Okej. Okay. Sonen kommer också, vi måste springa in. Eller, ja, jag kommer dö den annars. Försök ta minisarna så fort som möjligt. Du kan typ ta dem nu. Men jag springer in i huset, eller typ. Ja, gör det. Springa över huset där. Jag har fortfarande fan inga med sig, alltså. Det är ett sinnessjukt. Jag kan droppa en match åt dig när vi går in här. Mm. Kommer vi chilla här. Tar vi där. Sådär ja. Let's go. Jag tar en sån här. 2 HP. Ey! Om jag dödar 2 till, då får jag 10. Ja, kom nu. Vi droppar taket om du tar upp. Ja. 2 till. Det borde jag kunna lösa. Där. Vart? Bakom trädet. Nej, jag har fan inget ammo. Vänta. Han är låg. Snyggt! Let's go. Fy fan, det här är... Jag kommer ta honom. Nu jävlar, nu du. Det är en annan som simmar. Han försöker dra iväg. Ja, jag ska ha han alltså. Ja, då har jag 10 kills. Ja. Där är
Åh jävla, varför skjuter jag med en shotgun? Han är vit nu. Du borde kunna ta honom. Ja, jag tar han. Jag försöker skjuta ner han bara. Han kommer inte dö för alla, jag tror inte, men... Där. Ja, han är jättelång nu. Ja, det fick han, Let's go. 10 kills. Så, ja. Nu har vi det. Åh jävlar. Dog du? Nej, jag lever. Men det är många som skjuter. Det ligger floppers här nere. Ta en sån här fisk. Ja, jag ska... Ja, de pushar oss. Jag sitter här nere, jag tar fisken. Ja, de här är tryar. Jag kommer försöka döda dem nu bara. Ja, gör det. Jag har redan 10 kills. Han är vit typ. Han är vit. Ja, jag knockar den. En är knockad. Han finishar mig dock. Är du... Såja, och det var sista! Det var sista! No way. Let's go, Gurkis. Ja då. Där har vi det, alltså vi klarade det. Ja, och vi vann matchen också. Kan det bli bättre? Jag tror inte det.